Den här filmen ska handla om muskelrelaxansia, en mycket viktig läkemedelsgrupp inom anestesin. Och jag öppnar med en bild på en pilgiftsgroda och en lian från Sydamerika. Båda de här är källor till gifter som används vid jakt med pilbåge eller blåsrör av indianer i Sydamerika. Vad som händer när det här giftet kommer ut i blodet är att all tvärstrimmig skelett och andningsmuskulatur slås ut. Det här är väldigt effektivt vid jakt, men det är också en farmakologisk effekt som är ovärderlig för anestesiologen. Numera använder vi syntetiska substanser, men principen är densamma. Och för att förstå den måste vi titta närmare på motorändplattan, alltså synapsen där en motornerv möter en muskelcell. En depolarisation kommer som en elektrisk signal längs med cellmembranet från centrala nervsystemet i riktning mot nervenden. Där finns ett antal vesiklar som innehåller acetylkolin, som förkortas ACH. Den elektriska signalen får de här vesiklarna att binda till membranet och släppa ut sitt acetylkolin i synapsen. Acetylkolinen diffunderar ut i synapsen och koncentrationen stiger. Här binder det till nikotinärga receptorer på muskelcellerna, vilket får dem att depolarisera och de ändrade jonkoncentrationerna intracellulärt får muskelcellen att dra ihop sig. Lika snabbt som det började bryts acetylkolinet i synapsen ner av ett enzym som heter acetylkolinesteras. Det bildas en acetyl och en kolinmolekyl och den senare absorberas prompt för att återanvändas. Hela den här processen går oerhört fort. Om ni tänker på hastigheten som en kolibrivinge slår med så är det upprepade cykler av depolarisering och avslappning. Ett muskelrelaxantia är alltså ett läkemedel som går in och binder till nikotinreceptorerna och blockerar dem så att ingen signal kan överföras. Det här leder till varierande grad av slapp pares. Varför vill man då uppnå det? I fallet med grodan så är det försvar mot rovdjur och i jakten så är det ganska självklart. Men även inom anestesiologin kan det vara ovärdeligt. När vi ska intubera våra patienter kan det ibland vara svårt att komma åt stämbanden och då underlättar det om den kraftiga käkmuskulaturen är helt slapp. När vi sen ska föra tuben förbi stämbanden kan det ibland vara helt omöjligt om de sluter sig i en spasm men med muskelrelax öppnar de sig till ett avslappnat läge. Det behövs även för kirurgin. Vid en laparotomi till exempel har bukmuskulaturen en tonus, alltså att den drar ihop sig, vilket försvårar för kirurgerna. Samma sak gäller vid en laparoskopi, där man blåser upp buken med gas och man vill ha den så slapp som möjligt. Man kan även behöva stänga av kroppens muskelförsvar, till exempel vid en ful lårbensfraktur. Då drar musklerna ihop sig som en kroppsegen immobilisering. Men när det här ska reponeras och märgspikas eller gipsas så ställer det till problem. Det de stora krafter det rör sig om. Då använder vi muskelrelax så att ortopederna kan dra läget rätt. Ibland vill vi också att patienterna ligger helt still för sin egen säkerhet. Inom neurokirurgin har vi ibland skallen fastlåst i trepunktsstöd. Och även om patienten ska vara djupt sövd så vore det deletärt om de vaknar och kastar kroppen av britsen. Det kan också vara så att operationen pågår i extremt känsliga områden där minsta rörelse eller hostning kan få katastrofala följder. Till exempel vid interventionell neuroradiologi eller operationer i inrörat. Vi använder även muskelrelax på IVA ibland i en del specialfall vid extremt svåra lunginfektioner när vi har problem med att ventilera patienten. Men det tillhör ovanligheterna. Vi kan dela in våra preparat i två grupper. Suxamesonium är vårt enda depolariserande muskelrelax. Och I Sverige använder vi ofta handelsnamnet cellokurin när vi pratar om det. Det består utav två stycken sammanlänkade Och Det får som effekt att det binder in på receptorn, depolariserar muskelcellen men sen sitter det kvar, mycket hårdare än vanligt acetylkolin. Det sitter där det sitter, tills dess att enzymer i blodet bryter ner det och därmed sänker koncentrationen. Och Det enzymet heter pseudokolinesteras. Suxamesonium har en väldigt låg molekylvikt, så det når fram till receptorerna väldigt fort när man sprutar det intravenöst. I storleksordningen en halv minut. När det väl når fram till muskelceller runt om i hela kroppen så bränner de av dem simultant, vilket ger ett väldigt typiskt mönster av sammandragningar, vilket börjar i de mest genomblödda musklerna i ansiktet och sen sprider sig ut till de stora muskelgrupperna. Och det här kallar vi för fascikulationer. Det här innebär att framförallt unga muskulösa människor kan få en väldig träningsverk dagen efter de har fått det här läkemedlet. Effektorationen är dosberoende, men det brukar sitta i i ungefär 5-10 minuter och dosen kan upprepas en gång. Indikationen för suxamesonium är oftast en rapid sequence induction sövning, som vi gör när det finns förhöjd risk för aspiration av maginnehåll, till exempel vid ileus eller vid ett akut kejsarsnitt. Då vill vi att tiden från att vi tar bort patientens egna skydd av luftvägen, när vi söver dem, tills dess att tuben är på plats ska vara så kort som möjligt. En annan indikation är också när vi vill använda oss av den korta durationen. Till exempel när vi behöver söva en patient för att reponera en luxerad höft. Då kan det behövas muskelrelax för att få den kraftiga höftmuskulaturen att slappna av. Men när höften väl är på plats, då vill vi att det ska släppa så fort som möjligt. De flesta av kontraindikationerna för det här preparatet hänger ihop med kalium. När nikotinreceptorn aktiveras öppnar den för extracellulärt natrium att flöda in i cellen samtidigt som intracellulärt kalium strömmar ut. Det här kan leda till en övergående ökning i storleksordningen en halv millimol per liter. I vanliga fall är det här inget problem, men om man redan har höga kaliumnivåer kan detta öka det ytterligare till nivåer som är farliga med potentiellt livshotande arytmier som följd. Vi brukar alltså avstå från suxamesonium vid kraftig remi, stora brännskador eller stora mjukdelsskador. Det här kan också bli ett problem om man nyligen fått en tvärsnittslesion av ryggraden, där den plötsliga understimuleringen av kroppens Motorändplattor har orsakat en kraftig uppreglering av de nikotinärga receptorerna efter ett par dagar. När det väl kommer acetylkolin så blir kaliumutsvämningen massiv. Suxamesonium är också kontraindicerat vid ett antal ärftliga muskelsjukdomar och det är ett av läkemedlen som kan utlösa malinhypertermi. hypertermi. Alla andra muskelrelax faller i kategorin icke-depolariserande. Och det är ett antal olika substanser från ett par kemiska grupper som alla har den egenskapen att de binder till nikotinreceptorn utan att bränna av den. Och De är kompetitiva antagonister, alltså att de tävlar med acetylkolin om inbindningsplatserna. Muskelblockad börjar inträda när mer än 70 av sajterna är blockerade av läkemedel. Rockeronium är nog det vanligaste preparatet vi använder i den här gruppen. Det har det snabbaste anslaget av de icke-depolariserande där man i hög dos kan få en adekvat relaxation för att kunna genomföra en intubation på cirka 60 sekunder. Men under lugna omständigheter brukar vi nöja oss med en dos som kickat in efter 120 sekunder ungefär. Effekten sitter sedan i, i kanske en halvtimme till en timme beroende både på dos och patient. Men man ska veta att man kan få kraftigt förlängd effekt vid lever eller njursvikt. En av fördelarna med rocuronium är att vi har ett motgift. Och om man sprutar Sugamadex kan man bryta blockaden inom 60 sekunder. Mer om det om en liten stund. Eftersom det är så snabbt och samtidigt är reverserbart har rocuronium även en indikation för RSI-sövning. Det finns en handfull andra icke-depolariserande muskelrelaxantia och en del av dem har egenskaper som gör att de har specialområden till exempel använder vi Mirvacurium som en infusion eftersom det har väldigt kort halveringstid. och Det är användbart när man vill ha en extremt djup och kraftig muskelblockad, till exempel vid interventionell neuroradiologi. Andra preparat anses numera vara omoderna och går inte längre att få tag på. Men är man intresserad kan man fördjupa sig i dem. Graden av muskelblockad med de icke-depolariserande läkemedlen är alltså dosberoende. Det här innebär att vi vill följa det under en operation för att hitta en lagom nivå. Och det är också väldigt personbundet och det varierar väldigt mycket mellan patienter hur mycket muskelrelax de behöver för att uppnå samma grad av blockad. Därför använder vi oss av neuromuskulär monitorering. Två elektroder placeras över nervus ulnaris och när en svag ström passerar genom dem får de musculus adductor pollicis att dra ihop sig så mycket den bara kan. Och hur mycket det är beror på graden av muskelblockad. Och det mäter vi med hjälp av en liten accelerometer som vi tejpar fast på tumspetsen. Det här gör riktigt ont, så det är ingenting vi gör på vakna patienter. Det finns flera olika signalmönster vi använder för att utvärdera blockaddjup, men ett av de vanligaste är Train of Four där fyra signaler skickas med en halv sekunds mellanrum mellan varje. Vi kan rita upp de här svaren på en graf, där y-axeln är kraft av slaget uttryckt i procent och x-axeln är tid. Nu bränner vi av fyra impulser när patienten är helt orelaxerad och det ger fyra stycken lika stora utslag. Och Vi säger att detta är 100% av vad den här muskeln klarar av vid maxansträngning. Nu ska vi titta på vad som händer när vi har en låg dos icke-depolariserande i synapsen. Alltså en nivå där det för ögat ser ut som om man får fyra utslag, men det finns ändå en subtil grad av muskelblockad. Alltså när mindre än 70% av de postsynaptiska nikotinäriga receptorerna är blockerade. Den första signalen ger fullt utslag. Det släpps alltså ut tillräckligt med acetylkolin för att konkurrera ut blockaden postsynaptiskt. Kruxet är att innan det här acetylkolinet tuggas upp utav acetylkolinesteras så behöver det också stimulera presynaptiska nikotinäriga receptorer. De har som funktion att göra nästa våg av vesiklar redo att släppas ut. Nevronet blir liksom primat för nästa signal. Om de här receptorerna då är delvis blockerade av muskelrelax, då kommer färre vesiklar släppas ut under de följande signalerna, vilket kommer att ge lägre koncentration av acetylkolin, vilket på muskelnivå kommer att ge svagare utslag på accelerometern, på grund av en svagare sammandragning av muskeln. Vårt diagram kan då se ut så här och vi uttrycker det som en kvot mellan den fjärde och den första signalen. I det här fallet 50%. Om vi höjer koncentrationen med relax ytterligare så kanske vi får följande mönster. Vi får bara tre utslag på toffen. Och då kallar vi det för en trea. Nu har vi alltså en effekt som man börjar märka i det operativa såret. När vi till slut har kommit upp ordentligt i dos så får vi inget utslag alls. och Då är patienten ordentligt blockerad. Poängen med allt det här är att det ger oss ett väldigt känsligt verktyg för att hitta även små grader av muskelrelax. och Det är viktigt när vi ska extubera patienten. Om vi ska ta bort skyddet av luftvägarna och andningsstödet då måste vi veta att patienten klarar av det själv. Och Vi vill i princip alltid ha 90 på toffen innan vi drar tuben. Det ger oss ett verktyg för att värdera djupet av blockaden. Hos den sövda patienten ger oss också ett verktyg för att styra doseringen. Eftersom variationen är så stor mellan individer hur mycket man behöver, är detta till stor hjälp. När vi är färdiga med kirurgin så vill vi alltså helt bli av med vår muskelblockad innan vi extuberar patienten och för att vara helt säkra på detta så använder vi oss av reversering. Så tillvida att man inte har ett helt säkert utslag på toffen. Om vi tittar på synapsen så kan vi se två principiellt olika metoder för att bli av med blockaden. Det första alternativet är att ta bort läkemedlet. Sugamadex är en ringformad molekyl som har väldigt hög affinitet för rocheronium. Det binder upp alla molekylerna och helt plötsligt så finns det tillräckligt med acetylkolin för att depolarisera muskelcellen. Det andra alternativet är att höja mängden acetylkolin i synapsen ordentligt. Och Det här fungerar med de icke-depolariserande muskelrelaxen eftersom de är kompetitiva antagonister, så att om koncentrationen är tillräckligt hög, då ökar chansen att det är acetylkolin som binder på tillräckligt många nikotinäriga receptorer för att man ska kunna få en depolarisation. Sättet vi höjer acetylkolin är genom att hämma nedbrytningen av det. och Det gör vi genom att använda neostigmin. När man har fått åtminstone två utslag på toffen kan man spruta det och efter tio minuter har den dosen haft sin, sin verkan och då får man utvärdera på toffen. Men i regel har man då uppnått de 90% som behövs för extubation. Kruxet är att neostigmin också hämmar nedbrytning av acetylkolin i parasympatiska synapser med muskarinärga receptorer. Och Detta ger en hel del muskarinärga biverkningar, som bradykardi eller salivering. För att motverka detta så sprutar vi ett anticholinergike, Alltså, vi blockerar de muskarina receptorerna. Till exempel atropin eller det vanligaste preparatet i Sverige, glykopyron. Vi använder ofta ett kombinationspreparat som säljs under handelsnamnet Robinul Neostigmin. Jag ska avsluta med två varningar. Det första gäller restkurarisering, där kurare syftar på det gamla namnet för de här läkemedlen som kommer från plantan som jag pratade om i början på filmen. Det här är alltså när patienter postoperativt fortfarande har viss kvarvarande muskelrelaxation. Kanske har vi fått felvärden på toffen eller så har Robinul-neostigminet inte räckt till, men den här partiella muskelsvagheten kan leda till en subtil hypoventilation som kan vara svårdiagnostiserad när patienterna är lite omtöcknade efter narkos. Patienterna riskerar att utveckla både koldioxidretention eller atelektasbildning och det kan i extremfall till och med vara livshotande. Den andra saken som man måste vara varse är awareness. Vi använder ALDRIG muskelrelaxerande läkemedel på patienter som inte är antingen sövda eller djupt medvetslösa. Det är extremt obehagligt att ligga och vara paralyserad och inte kunna kommunicera med omvärlden om man samtidigt är vid medvetande. Man kan heller inte protestera mot alla de smärtsamma saker vi utför under en operation, Till exempel en bukincision eller en intubation. Det är alltså helt oacceptabelt och något man alltid måste ha hög misstänksamhet om. Jag hoppas den här filmen har gett en bra överblick över muskelrelaxansia. Fler filmer finns på internetanestesi.se